Danilo, 2-2 mot Haninge. Gjorde det ont det där? Ja, det är ju riktigt trist faktiskt. Just nu, precis efter matchen. Så ja, det känns inget bra faktiskt. Nej, vad har du för... Hur sammanfattar du matchen då? En riktigt stark andra halvlek. Ja, jag tycker vi gör ändå bra. Det känns som att vi kanske är lite passiva när vi har en 2-1-ledning där i slutet. Men annars tycker vi gör det bra. Vi skapar lägen. Vi har lite så här stolpträff, ribbträff och så vidare. Lite stolpe ut den här matchen med. Men... Ja, ja. Krävs mental styrka nu va? För att kriga vidare de sista matcherna? Ja, det krävs ju det. Och stark sammanhållning. Så ska vi kriga in varje match nu sista 5. Det är bra Danilo, jag ska inte utsätta dig för mer, men du, grym match idag och vi krigar på. Ja, tack så mycket.